Ja men precis, Battle of the Windfish. Det stämmer bra det. Det stämmer mycket bra det. Nu ska vi se, nu ska vi se, nu ska vi se. Vi ska alltså spela den japanska versionen. Så jag har ju faktiskt lagt fel sån här boxart där, men whatever. Jag vet inte om jag... Ah, det var Battle of the Windfish. Link's Awakening. Jag vet inte om jag har gjort rent det här spelet än, så vi... Vi får köra en sån här live-rengöring av spelet här också. Så det kommer ju vara the original. Shit. Visst är det password i det här spelet, Rickard? Låten in... Ah, det vet jag inte. Det kan jag inte se. Jag har på random här. Så jag antar att jag inte backar till den låten om jag trycker tillbaka. Var det den här? En osläppt låt från Smurfarna. Ja, det var hyfsat rent det här. Ja, hela Smurfarna soundtracket är faktiskt bra. Ja, men precis. Det stämmer, Burk. Kupen. Tusen tack för ett års subs. Välkommen tillbaka ytterligare en månad. Ja, det stämmer bra, Kupen, det är samma. Ja, det är Gameboy, Rickard. Det är bara Gameboy. Det är bara Gameboy-låtar jag kör när jag lämnar på... Innan streamen brukar jag alltid köra näst låtar. Tack så mycket, Emil. Så, nu ska vi se om det går igång här. Kan vara bra att sätta på Frameisten också. Vuni Lipton, tjenare, tjenare. Ska vi se, vi ska bara få igång lite bild här till er. Och Vuni Lipton, tusen tack för 23 månaders resub såklart. Där vet du. Det ser la bra ut den här. Som sagt, jag kör Famicom-versionen av flera anledningar. Jag har redan klarat av den amerikanska versionen. Jag har ju klarat av många andra spel också redan i NES. Men eftersom att jag har den kompletta Famicom-versionen så tycker jag att... det skulle vara kul att spela igenom det. Sen är Famicom-versionen lite enklare också. Så det tar vi på köpet bara. Och det är bättre ljud, ja, precis, Kråkan. Originalkassett, original Famicom. Och Rickard... Visst är det password till det här? Jag såg inte om du svarade förut. Nu ska vi se, vi ska uppdatera streamen här också, vad vi spelar bara. Sen kan vi vara... Jag har redan förvarnat Emily på att det kanske blir några minuters övertid idag, utifall vi... Inte, vi måste ju klara av den banan vi är på när det kommer till... när det kommer till det här spelet som inte stänger av mitt i banan. Nu ska vi se, detta här är... Castlevania 1, 2, 3... Quid. Tusen tack för supen. Hype, skriver han bara. Han blev så besviken på att det inte blev någon vattenpool så han supar istället. Läskiga tider. Hype för sup.
klarat ett bal när det har ett nightmare. Ja men precis, så vi kommer snart höra direkt här att ljudet är bättre. Nu kör vi va, Rickard. Och alla andra. Wacky Sports är avklarat. Dags att spela lite gött Castlevania. Goosebumps. Precis, opening, password. Menack. Jaha, help me. Då får man 9x liv eller vad är det? Nej, får man inte hoppa i steg? Man är så van med att man får göra det. Ja, och så spelar vi ju fan med konventionen också, prinsessa. Som har det här extra ljudchippet. Hela måste vinna så det blir Dragon Slayer. Nu får vi lugna oss efter Wacky Sports. I'm not gonna give because now we're wearing the extra life code. I don't want that in my game. Oh nej, här kan vi dö, här är det ju skitknäkten. Dragon Slayer till NES finns på menyn, ja. Varje gång vi refererar till Dragon Slayer så är det faktiskt Gameboy-versionen vi snackar om. Visst är det ingenting som är bortkroppat förresten? Nej, skärmen ser bra ut. Ja du prinsessa, alltså, de har ju röstat in Holy Diver också. Eller du är en av dem som har röstat. Holy Diver har ju också kommit in liksom. Det är ju inget lätt spel. Ska vi se? Nej, jag är ju en dolkanvändare alltså. Jag tycker om dolken. It's my... Hellan har in 60 röster själv. Nej, precis, du röstade inte. Nej, men jag menar... Jag vet att du röstade bland annat. Det var så jag menar. Inte att du per se röstade in Dragon Slayer. Alltså Dragon Slayer var väl sådär lagom många. Det var inte överrumplande. Missat med en pixel! Slusk, schysst. Fy fan vad elakt. Men nu är Tiny Toons över. Vi behöver aldrig mer tänka på det spelet. Nästa Gameboy-spel är James Bond. Medusa? Hur många gånger har du spelat igenom det här, Rickard? Nästa NES är nog för FF, ja. Kasta vanilj. Jag kommer ihåg att en polare hade Castlevania. Nej. Alltså, jag är en dolkanvändare i Castlevania. Så jag tycker... I like the dolk. Och det får ni tycka vad ni vill om. Med save states kanske 20. Utan japanska 5. Ja, men du har kört det. Och ordentligt med gången. Vatten or bust. Dark loop. Nej, inte du! Jävla hoppetossa. Det var vårt officiella namn från när vi växte. Hoppetosse. Även kallat Fleemans. Där är han. Hoppetossan. Dra åt helvete, säger jag.
Hey Mo! Well, welcome to Castlevania 3. We finally beat Wacky Sports. After... yeah, more than 3 hours. Ja, precis. Den här jävla rö... där har vi Storfen! Första Storfen, han blev inte långlivad. Eller nej, ursäkta, det var ju trapphuset var ju Storfar. My bad. Too hard. Oh yeah, did you continue your ball dodging days today? Storflundighet! Tack Emily för GG. Mjä. Vilken skillnad på ljud. Det var fan med konventionen. Nej, det är väldigt få spel. Jag... det här, Contra hade annat ljud också väl? Vad är det där? Är det bossen? Försvinn! Jammo! Hua! Took almost 5 hours. Damn! Satan vad krispigt det är, Rickard. Det är helt sjukt. Vilken jävla bild alltså. Upp till klocktornet ska vi. Ja, precis. Contra har cutscenes animerad. Ja, den här låten då. Ja, precis. Famicom Disk System-spelen. Klockan vill vi inte ha. Gå och lägg dig. Jag vet att Rickard gillar Sifa. Eller sci-fi heter de väl. Nu när man har sett animen. Da-na-na. Ja, fan, jag har den här, vet du, Venomix. Typ ett indirekt tips av Rickard, så fick jag tag i ett komplett... just det här spelet går på tid. Den fetaste färgs. Emil låter som en riktig hiphoppare. Den där Castlevania klockan är optional. Ja, men vi måste ju ha... Grant you. Ja. Burk. För några år sedan. På ett Retromania här i... ja, det måste vara första Retromania. I Örebro. Det var väl tredje som var nu. Där tackade jag... nej, fuck. Nu fick vi vatten. Där tackade jag nej till en lös karta av det här. För att jag fick för mig att nej, men... jag vill inte ha en lös kart av den. Jag tror säljaren skulle ha 150 spänn eller något. Sen fick jag snällt köpa ett komplett för 800 spänn istället. Emily drar från streamen. Jag hade toavatten vi slänger. Det är klart det är. Här, ät toavatten. Odöda saker. Va? Varför slösar du på toavatten för? Nej, jag använder dem för att döda zombies och storfmöss. Ska du slösa toavatten på dem? Jag fattar inte. Va? Va? Men man ska inte slänga toavatten. Ja, men nu gör jag det. Det är Trevor! Det är Trevor jävla Belmont som gör det. Vad fan? Hopp! Det är tur att inte spela Kristoffer, för han... han hade inte varit snabb. Åh, hej och hå, Trevor! Nu kör vi! Jag tycker, i och med det här förstärkt... Det här har jag faktiskt reagerat på när jag har testat det här spelet. Som sagt, jag hade provat innan, men jag kommer inte ihåg om jag hade gjort rent. Det var därför vi gjorde rent innan vi började spela. Men det jag reagerar på med det här
bättre ljudchippet är att jag tycker ljudeffekterna blir lite låga. Det kan vara inbildning. Men jag tror inte att det är det. Det känns som det är väldigt... Oh jävlar, kom hon med kniv till mig. Och så fan. Han är lite motsats till accelerera. Yes. Oj, hur konstigt det här såg ut. Åh, hej och hå. Nej, yxa. Det är ingen som vill ha en yxa. Upp. Slow dance. För fan, Konami. Jaha, oh, i Dracula X, det är sant. Men nu spelar vi inte. Nej. Nej. Ja, jo, men jag köper det argumentet. Helt klart. Might move. Det man är van vid är det som är bättre. Ja, men när vi väl får med oss Grant, vet du, då han är våran bro. Nej. Ja, men precis. Inget är bättre. Man föredrar. Vänta. Hopp. Hopp. Fan, nu måste vi ta bossen på första försöket. Det var ju lite aldrig, men sure. Nej. Nej, jag hoppar till vänster. Det måste ju finnas lite wall chicken här, alltså. Boom. No. Dabba, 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 dabba. Här har vi han. Mr. G himself. Ingen aning om hur man besegrar han. Jag vet bara att han är snygg. Får ha magont snart. Esper Dream 2, det har jag aldrig hört talas om. I am Grant, who are you? I got turned into this awful thing and I don't remember anything. Och nej! Jag antar att det översta alternativet är Join Me. Ja. Welcome back, Mo! Trevor trevade tapper till tornstopp. Taskiga tulpar tilltygas till tuffa toner. Tiden tickar. Ge han en värmlandsdialekt? Nej, kan inte. Han känns lite... Jävlar. Jag kan japanska. Och hur är det man klättrar nu då? Man håller bara ner. Ja, precis. Man håller nere. Man håller nere knappen och... Man måste... Ja,
Ja, precis. Så länge jag trycker mot taket. Det här är varför man har den. För man kan fuska. Kan man, hur är det? Kan man klättra runt hörn också? Jag kommer inte ihåg det. Det är lite enklare att ta sig ner för tornet än upp för tornet. Nej, jag kan inte gå där. Fan, han kan gå lite sådana här skrymslen, den här lilla mannen. Tjena belysning. Nej, precis. Han kastar inte knivar, precis. Vi klarar av Wacky Sports belysning, så nu fick vi våran belöning. Spela lite Castlevania. Han tassar så fint i trappen, alltså jag blir... Nej! Vad fan, alltså hade de lagt taggar där. Tänk vad coolt om man hade kunnat byta till Trevor till en av de andra följeslagarna. Som man körde Sypha och Grant liksom. Det hade ju varit nice. Ja, den där var elak alltså. Oj, oj, oj. Ta det lugnt. Nej. Tappa nästa. Nej. Not according to plan. Nej, jag har ingen aning. Might move. Inte det blekaste. Jag är inte så bra på det här, men jag vet hur lång tid spel tar alltså. Vilka cirkuskonster. Ja, han kan han, lille Grant. Han får så långa fötter när han hoppar. Det är precis som att han inte har tagit på sig strumporna ordentligt, tycker jag. Dana, ten hour high. Hopp, försvinn! Allt ni ser. Ingenting är planerat. Det är bara ren flax så fort jag gör någonting som ser häftigt ut. Ja, men vad fan, jag trycker ju neråt. Nu tar vi en game over där igen. En strategisk game over. Man slog till ordentligt. Ja just det, precis, man får password när man dör. Så, nu trycker vi neråt, sådär. Snett neråt tyckte han inte om den här Mr. G. Landa. Nej. Jag tror ju man kan. Ja, precis. Varför tappar vi den? Vi ska stå på något bra ställe sen. Inte i torn utan på en platt mark där vi kan träna lite hur det här. Hur det där funkar. För jag är inte riktigt med. Jag är inte riktigt med på hur man klättrar runt hörnen alltså.
Jag har inte riktigt fattat knapptryckningen. Bara vi tar oss ut ur klocktornet så kan vi träna. Skitknäkten lever kvar i CV3 alltså. Who would have known? Karma is a female dog. Hey. Vad fan säger du, Rickard? Ja, men det är bra. Det är bra att det är underhållande. Nej! Ja, jag förstår det, Buff. Nej, just det, man kan inte... Fast vi tar inte trapporna när vi Grant, vi gör ju sådär. Ja, det är därför man går och hämtar den här. Han, Grant är ju comic reliefen i gänget. Han börjar som Gollum. Sen tar han inte på sig strumporna ordentligt. Och dessutom så kastar han knivarna. Hopp. Hopp. Nu ska vi se. Ha det bra, kupen. Tack för att du kollade förbi. Retro and comic relief. A Game Boy, the personal game playing system from Nintendo. Följivet ni. Vågar vi klättra sådär? Ja, det gör vi. Nej, det är strumpor. Det ser man. Kolla när han hoppar. Alltså. Jag kommer ju bli game over här nu igen. Det inser ni, va? Ska vi se. Vi kan... Jag fattar inte. Hua, hua, hua. Och nu tror jag vi är i början av tornet. Nej, men skit ner det. Kolla nu när jag inte lyckas ta mig ut ur tornet. Vi dör på hålet där. Gött eller? Vi är vidare. Får vi välja nu igen? Nej. Jag kan inte vägen, så jag kommer säkert gå i någon dead end. Är det ugglorna här nu eller? Jajamän. Alltså det enda rätta nu är att ta en game over. Plums. För det är bara dumt att inte göra på annat sätt. Okej, så vi kan... Man hinner se att de spånar ugglorna innan. Nej, varför kastar jag innan? Jag vet att vi hinner se dem ordentligt. En yxa på dig. Kniv på dig. Då tar vi la upp vägen, Rickard. Vi ska inte ha någon av dem där ändå. Oh, hoppetossa! Nej! Kan man hoppa ut där? Nej. Det där måste vara bakgrund. Look at my superior dagger. Kommer ni ihåg det jag sa, att jag föredrar daggern i spelet? Nej, jag läser chatten så du spånar fienderna. Path of Exile. Har den nyss kommit till PS4 eller har det varit ute länge?
ganska cool dimmeffekt här. Hur gör jag nu om jag vill klättra runt en sån här plattform? Okej, okay. Det var den. Ja, men precis. Där ser man ju Saifas staty till och med. Hahaha, 6000 timmar. Nice. Får vi inte fullt HP ens? Na. Åh nej. Va? Jaha, så när han... Okej, nu förstår jag. De exploderar i en fin liten... Nej, men du skulle ju åka uppåt ju. Man kan ju byta till Trevor ibland också om man känner att man... Trevor tål väl mer än vad Grant gör? If I'm not mistaken... Nej, men så small han när han var... Kolla, nu använder vi sprite limits här. Vi har med oss fiender på skärmen. Och det gör att fiender framför inte spånar. Är det någonting jag har lärt mig i speedrunning så är det det. Visst får vi inte fullt liv när vi byter karaktär? Nej, precis. Ax! Nej. Det handlar ju om att vi vet hur nästan är byggd. Försvinn! Just det. Nej. Super Famicom Kess... Nej, det här... Det som är... Det som är Dracula X, det brukar inte vara jättebilligt. Skulle jag vilja påstå. Det känns som om de inte går speciellt långt efter sina... Vad fan är det man ska göra på den här då? Ah, det är ögat vi måste... Så. Nej, precis. Inget Castlevania är billigt. Mitt favorit Castlevania, Order of Ecclesia på DS:en. Det är förmodligen det bästa spelet. Och i hela DS-biblioteket. Hello, Saifa. Oh, Trevor. Thank you so much for rescuing me. I thought I was gonna be a Minnie Mouse statue forever. No. Can I join you? No. Keep being a statue. Okay. I'll just stand here forever. Blev ingen cypher för oss. Castlevania till N64. Men det är säkert dyrt bara för att folk tycker att det är dåligt. Det blir en sån här jättekonstig. Nu jävlar är det ju pirater.
Grant känner sig som hemma. Ja, men precis. Det tyvärr har ju AVGN trissat upp spelen. Ja, jag har aldrig spelat Legacy of Darkness faktiskt. Undrar vilka mer spel som kommer till den här Castlevania-samlingen för övrigt i sommaren. Jag hoppas ju på att Castlevania Rebirth ligger med. Men då det var Wii-exklusivt så kan jag tro att Nintendo på något sätt inte... Eftersom nu är det Konami som släpper det. Frågan är om Nintendo på något sätt äger rättigheterna till det för det släpps på Wii. Eller om det har runnit ut nu när Wii-shoppen inte längre finns. Va? Tar han 3 träffar? Tänkte jag. Lord of Shadows-serien. Ja, alltså jag har bara spelat 1:an och 3D-spelet. Tycker den är okej ändå. Det är ju liksom en reboot, så det... Det, ja, och okej är betyget jag ger. Det är för lite Castlevania, kan jag tycka. Ja, men tjena Grus-Ove. Nu snackar vi, vet du. Den där behöver vi inte ens. Jag sprang förbi Saifa precis. Hon vill inte med. Men alltså, varför? Jag fattar inte hur man... jag har inte fått någon chans att träna på det där än. Whatever. Ja, precis. Det är väldigt lite Castlevania. Ah, du gillar inte ljudet, alltså, Burk. Jag tycker det är ganska coolt att det är lite annorlunda. Det känns nästan lite remixat. Ja, har vi klockan så kan jag väl lika gärna använda klockan. Det där såg inte så bra ut. Damage boost! Jajamän, Helan. Tack för att du kollade förbi. Tusen tack för community-subben, såklart. Så får du lycka till i Stockholm imorgon. Kolla, alltså, det är inga bra... Jo, men här kan vi. Ja, det kommer vara en sån där jävel som kommer hela tiden. Om jag klättrar så här... Ja, okej. Okay. Det är när man... Okej. Så när jag ser den där animationen... Då måste jag inte hålla uppåt. Det jag måste faktiskt... Sidan... Nej, precis. Så man håller inne uppåt, man håller inne snett och sen håller man... Man gör det som en hadouken nästan. Jag tror den kan vara lite småklurig att bemästra, men... Nej, den nådde vi inte. Då tränar vi här. Sådär, ja. Det är en liten awkward movement det där, alltså. Kasta in handduken! Nej, men det är bra att du säger burk. Den är bra, Rickard. Ja, men alltså, vad fan är det för fel på dig, Grant?
Jag hoppar för högt där, jag vet. Nej. Episkt lätt. Vi får spela en ringsignal till Erika. Eller sms-signal. Nej. Men om man gör så här nu. Om man gör så här nu. Och så ska vi trycka emot och sen, ja, precis. Det sitter inte i ryggmärgen det där riktigt, men det kommer väl. Leker med döden. Nej, det är du när du spelar CV1, Rickard. Du leker med döden. Kolla, man ser ju att han är en hoppetossa. Hashtag död om man gör. Amen! Hur ska jag ta den där? Sämsta Peter och Ressa familjen satt och kommenterade ett gammalt avsnitt som ett DVD-spår. Ja, det lät inte så jättefantastiskt. Jag vet inte vad Medusa gör. Hon verkar klurig. Aj! I spoke too soon. Kistor, säger Slusk. Undrar om vi får checkpoint här om vi dör. Nej, det tror jag inte. Medusa verkar giftig. Ja, men det var bra att vi blev till sten där en gång också, så vi såg att hon hoppade. Ja, just det här kommer. Det kommer ju komma en medusa här snart och tokäga oss. Höpp. Åh, hej och hå. Åh, hej och hå. Haha, medusa verkar giftig. Nej! Birds of jerks. Nj. Checkpoint, Castlevania, game over. Det är den där Rickard har att säga. Hopp. Åh, hej då. Men jag försöker slänga yxa. Ah. Tror du Grant ska gå ner där, eller? No way, Jose. Hur ska vi klara av han här då? Tjena rock'n'roll! Ah! Vad ska den där göra? Ska den åka upp? Nej. Ja, vi klarar av Wacky Sports, vet du. Vi klarade av Wacky Sports. Kommer han komma hit nu? Vi drar. Det är en sån här som där igen, ja. You got this. You got this, Grant. Han ser lite förvirrad ut. Våran kasta dolkar när vi duckar stratt. Den går inte av för hacker, alltså. Booyah! Vad säger du, belysning?
Det där var inte ost alltså. Det där var riktigt. Det där var strategy all the way. Jag tycker du Grant är bra. Jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte vad du menar, Burkman. IQ-bossen. Ja, nu måste vi dö. För att resätta HP:n. Bossen körde idiot. Det är ju så här det är tänkt att man ska spela Grant egentligen. Så där gjorde jag. Tillbaka till framtiden. Ja, det finns till NES och Mega Drive och förmodligen till fel format också. Ja, vi spelar den japanska versionen. Där får Grant lov att kasta mycket knivar han vill. Och som du säkert hör så är ljudet lite annorlunda. Det är ju ett annat chip i den här kassetten som gör att musiken låter lite häftigare. Fusk! Jonefets! Did you get your Mega SD today or was that tomorrow? You wrote something on Twitter when I was a tad bit busy. So I saw the note. I saw the notice, but I didn't reflect too much. Ja, men jag gillar Mega Drive versionen faktiskt. Tycker den är helt okej. Jag har nästan mer eller mindre rock'n'roll tvingat Rickard till att jag skulle spela den här versionen. Av den anledningen att jag har klarat av US-versionen förr. Nu är det andra spel jag har klarat av på den här listan som vi kommer spela. Den versionen jag har klarat av förr ändå. Men jag har det här spelet komplett. Sibben vet du. Så jag tyckte att det här skulle vara väldigt logiskt att spela på stream när jag ändå vill spela igenom Famicom-versionen. Och Rickard var så snäll så att han godkände det. Trots att den här versionen är lite annorlunda. Yeah, tomorrow, yeah. I've been playing some with it. It's exactly what you expected. Although I'm oh fuck, it's this door. I forgot about it. I didn't realize that the Mega SG couldn't read Master System games on the Mega Everdrive. Because a regular Genesis can do that. But no such luck with the Mega Drive Everdrive. So we might need to buy a Master System Everdrive in the future. Aj, jag är så jävla långhårig rock'n'roll, så ibland står hålet. Jag jobbar med mössa på jobbet också, för det är, jag tycker det är lite för kallt fortfarande. Så ibland jag gömmer mig bakom kepsen här. Oh, you arranged for FedEx. Yeah, FedEx was great. They delivered to my work when I wasn't at home. Ja, det där har nog folk koll på i chatten, tror jag. Rock'n'roll. Ja, men precis. Precis, det var Mediapalatset som Rickard tipsade som hade fått in den. Jag jobbar på lager. Begagnade bidelar, vet du. Fint ska det vara. Jag kan ingenting om bilar, kan jag tillägga. Inte ett jota.
Yeah, that's the only, I think the only, I've seen a couple of reviews, and I think the only one that said it was GameSack, because I booted up Ninja Gaiden on Master System, and it didn't work, so I figured I might need a firmware up there or something like that. But yeah, just a heads up with that one. But I was gonna order a Game Gear Everdrive anyways when the Game Gear adapter comes, so I might as well buy a Master System as well. It's gonna be pretty cool to have a solution to play Game Gear on a television that isn't a RetroPie. Bloodstained, det är det nya som kom, va? Förra sommaren eller vad det var. Ja, det är, om det är det spelet, så är det maxat på både Switchen och Xboxen. Alla slut och alla achievements och allting. Jag, I fell in love with it. Which version have I ever tried? Deck 7. I just went for it. Seeing how I'm all set with the Genesis now. Ja, men den är alltså, jag är ju supernöjd med Super NT:n burk, och det här är ju exakt samma sak fast Mega Drive liksom. Så jag har provat med både Kricks och den Joyce-dosan, Retrobit-doserna som vi gjorde video på Gaminggrannar, och så M30-dosan. Och allt funkar klockers. Jag tycker Retrobit-dosan är nice. Nej, precis! Du har inte klarat av Wacky Sports än, Ostmackan. Det är väldigt lik Castlevania just nu. Det får jag hålla med om också. Ah, men jag fattar vad du menar, Rock'n'Roll. En tribut till CV3. You settled for it. Yeah, I don't know. I just went for it. I figured I would be... It would be enough for me to get an X3. But yeah, I like my Everdrives. Huh. Då ser du DS med. Ja, alltså du. Det finns ju massa recensioner. Kolla My Life in Gaming. Det är alltid de jag brukar föreslå. Burk. Jag menar, det är ju en HDMI. Oh fuck. Det är ju en HDMI i Genesis liksom. Så den är ju exakt vad den säger att den är. Varken mer eller mindre. Och som sagt, Super NT:n är ju ett av de bästa köpen jag har gjort. I och med att jag använder Super Game Boyen så mycket på den också. Och eftersom att jag sålde allt Sega jag hade för några år sedan, så är jag settled med min Everdrive liksom. Men nu ska vi se, vi kör en bana till då. Eftersom att Wacky Sports... Skulle den vara tung den här, så kanske vi lägger ner det. Men vi kör på några minuter som sagt. Ska jag lämna Volvon på verkstad för att packa bromsåg till en S80? Speedys bilverkstad! Ja, det ska jag lägga på minnet. Vi har ju mycket Volvo, ja. Speedys bilverkstad. Tror vi, Rickard, den här banan svår, kommer jag kunna klara av den? Innan vi stänger av för idag. Just nu så blir vi ju carried by Grant, alltså. Det är han som ser till att vi
kommer förbi bossarna. Nej. Här kör vi inte Trevor. Det är så här jag har spelat CV3 forever. Jag tror mest folk inte spelar han här, så det är därför jag tycker det är kul att köra han också. Oh, wow! Jag tror att folk ofta går för sci-fi eller Alucard. Ja, jo, men det har jag fått intrycket också, Burk. För det är ju bara några få spel de typ så här. Ja, vi måste kolla om Virtual Racing funkar på Mega SG, och vi måste kolla om något annat spel funkar. Och det är så här, ja, det gör den. Sådan. Stackars Lurk. Grand ditt geni. Jag blir snart Rickard blir jag ju skyldig en off-dag stream där jag bara kör Trevor. Det känns som det är mycket, mycket hög level på ostnivån just nu. Blås man får lite god nytta, man behöver inga extra processer, vilka sätt du kan leverera. Ja men precis. Det förstår jag också att de inte behövde leka med det då. Åh nej! Vad gör de här då? Kommer de upp där de känner för det? Kan de komma upp i mitten? Holy crap! Gud vad dålig jag är. Vi missar. Nej. Men yxor har vi många yxor. Hej och ho. Men, träffa. Alltså gud. Goddammit. Fan Emil, ge mig spelet en karaktär. Så tar jag han. Nu har vi inga yxor. Nu får ju yxorna räknas här alltså. Ja, Barbara, precis nu i
Ibland måste jag läsa vad du skriver, Slusk, och sen så kopplar jag. Got him. Ja, men det här blir perfekt. Det blir perfekt att ta password härifrån. När vi kom in i slottet. Great success is you. Plums. Känns som det här potentiellt kan gå i mål imorgon, va, Rickard, eller? Password. Ska jag skriva ner allt det här eller nej? Vi tar ett foto. Ja, nej, men vi stänger av nu, vet du. Ska se om vi kan rita den här också. Men översta raden är bara, den visar väl bara vad det finns för grejer. Den har väl ingenting med passwordet att göra. Hjärta. Kryss, hjärta, piska. Da-na-na-na-na-na-na. 56 minuter, 37 sekunder. Perfekt. Ja, men tack så mycket, Henrik. Välkommen. Välkommen som följare till streamen också. Hoppas du är nöjd med första timmen, Rickard, och alla andra av Castlevania 3. Fan med konversionen. Jag ska byta boxart där tills imorgon så att folk inte blir förvirrade. Vi fortsätter mata det här imorgon och sen är det James Bond på Gameboy som är nästan näst spel på tur. Nej, ursäkta. Gameboy-spel. Fredag kväll. Stream Tiny 10-10 full playthrough. Emily inte hemma så jag tar över. Lördag, förmodligen klockan 18.00 svensk tid, Tiny 10 Remix-racet. Det kommer vara ett jämnt race. Vi är de 4-6 toppspelarna kommer faktiskt vara jätte... det kommer vara ett bra race. Jag tror det kommer vara jämnt. Första placeringen tror jag kommer kastas fram och tillbaka hela tiden. Stream Takeover! Tack för idag allihopa. Tack för att ni kom in och kollade på Wacky Sports. Det blev ju en bra genomspelning det där. Det är Wacky Sports ändå. Da-na-na-na-na-na. Vilka är live egentligen? Så många som spelar grejer jag inte vill titta på för att det är spoilers, exempelvis Resident Evil. Jag slänger det vidare till Exo för han sitter och kör Super Metroid. Det tycker jag blir bra. Tusen tack för idag. Vi fortsätter Castlevania 3 Akumayo, vad det nu heter på japanska. Ses imorgon, ciao.